Okidoki, här har vi Fredde igen i ännu en ligmatch i PVP. Jag tycker visst om att plåga mig själv. Idag spelar jag den skjutglada råttan Twitch. Här i en med tvättbjörnsaktig mundering som inte alls påminner om en karaktär i något helt annat spel. Med mig på laget har jag en ninja-tjej, en riddare, en varulv och en tjej med vad som verkar vara extrema ryggradsproblem. På andra laget ser vi en samuraj, en ninja och en till riddare. Och två stycken som inte är laddade ännu, så vi får se vad det blir med det. I Twitch är en så kallad AD-carry. Så jag kommer att satsa mycket på ren skada. Brukar vara bra att börja med såhär Doran's Blade. En bra start-item för just AD-carries. Twitch är väldigt stealthy. Jag har ingen aning vad det står här. Stealthy, sneaky, shooty. Ta striden på Ward här uppe så jag ser ifall de försöker något. De pratar något språk här. Whatever. Säkert inget viktigt. Ska vi se, vi hade även Syndra. Magiker tjej. Oh, good, Teemo. Den lilla rått... Ja. Den chipmunken som alla älskar att hata. Antal dead Teemos är en särskild stat varje säsong i det här spelet. Men vi ska se om de är laddade eller inte. Det är det som är frågan. Eller om de kommer vara AFK i början. I så fall har vi lite fördel. En orättvis fördel, men en rå fördel. From out of the sewers comes doom. Steringen är. Fokusera på forma. They are the plague. Viktigaste för en AD carry att göra i början är att farma, och det är stentråkigt. Måste alltid försöka få det sista dödande skottet på varje minion. Jag missade den. I'm a noob, I missed one. I'm on to you. Någon här, så vi siktar väl lite på tornet då. Det kan väl hända att det här blir en extremt tråkig match om det visar sig att de andra spelarna inte dyker upp. Jag har inte chatten på för motståndande laget, så jag vet inte om de ser något om den. Där kommer någon. Där har vi en Xin Zhao. Nej, shoot. Så vi ser mina skott ger lite poison när de träffar. Det är kul. Min E är att
i princip detonerar giftet, hur det funkar. Som gör en del skada beroende på hur mycket stacks de har. Oh, turt, that hurt. Myself. Okay, I can stealth. I'm osynlig. You can't see me. Och så är det roligt att när jag kommit ut ur osynligheten så har jag ökat attackfarten stort. Poison. Oh, I mean, Teemo! Yay! Teemo. Oh, let us get Teemo. Poison show. Bye, Teemo. Det känns lite ojust. Men sån är spelet. Born. Väldigt bra Lux här. Som supportar mig. Anföll just, men det hände ingenting av det. Stealthar dit, för jag går lite fortare när jag är stealthad. Ding, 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 ding. Oh, hello! Nu är tre stycken bot. På att de är där inne någonstans. Yeah. Jag hade rätt. Och där är en Teemo också. Det tar mig en stund att bli osynlig om jag tar skada. Au. Du, dina bollar. Double ward, wee! Ult! Ah! Son. Die, Teemo! Oh god, I'm blinded. Ah well. Got two for one, that's good enough. Maybe get Syndra? Maybe get Syndra? Come on, minions! Come on, minions! Aww. Teemo can blinda en med sin abilities. Det är därför jag inte kunde träffa honom. Det är skitjobbigt. Bara en av anledningarna till alla älskar Teemo. Men den största anledningen kommer ni snart att få se. Så fort han når level 6.
Jag borde vara fyren så länge. Går det topp då? Det är ganska jämnt än så länge. Garen. Modiga riddaren. Fun fact, Garen här är faktiskt bror till Lux. Totalt minnetlöst, men kul för någon kanske. Nej. Revenge! Nu är Warren Warwick level 6 också, det är trevligt. Warren... Illa... Ivari... Och lilla Woofy. Ja, här syns jag. Sorry, I couldn't do anything. Warwick kommer bort. Jag vet, Teemo gömmer sig där någonstans. You're there, Teemo. Ah. Well, kolla if you can. Ska vi se om Warwick... Där är Warwick Dolt. Han blir totalt nedlåst ett tag. Och kan bara... massakrera den. Men det är mysigt. Ja, inte för den som blir attackerad då, men... Alla andra. Dam, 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 dam. Han behöver mer skada. Attack damage. Eller ska jag gå för attack speed? Jag behöver... Ah, sure. Attack speed här. Du, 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 du. Ditåt. Ja, just det. Pathfinding derp. Yay, we got the dragon. Har vi två drakar hittills? Don't trust any liquid that you can see through. No, that stuff happening up here. Oh no. Hi. Nope. Come out of the sewers, oh, där har vi anledning att få Teemo. Hans förbannade svampar som han planterar. Som är totalt osynliga. How did you miss that, Lux? Ugh. Uh-oh. This may have been a poor last minute judgment. Oh dear. Come on, get him. Get him, get him, get him. Yes. Oh, Akali. Yes, Akali. Murder the Teemo. Ha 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 ha. You may die for it, but your sacrifice will be remembered. For the greater good. Killing Teemo. Say folk. Rambo. Passive first. That's the beef that's my passive, yeah. Dum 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 dum. Come on. Lux, do something. Oh, yes, yes.
Well, they were proper murdered, weren't they? We're gonna need vision. It's a Teemo! Break stealth. From out of the sewers comes doom. For a moment, we blade of the Ruin King. So, Bagpil. It's sticky. Fucking shrooms. Looks. Yes. I'm backing off. Are you gonna finish that? Where is Teemo? I think he might be hiding somewhere. I have no idea where Teemo is. Hey, what did I do? Your team has destroyed a turret. Well, this is going well. I'm hanging on GG, more or less. Jag gissar på att de här kommer att ge upp vid 20 minuter. Vilket är den tidigaste tidpunkten man får ge upp i en ligmatch. Vilket är lite dumt kan man tycka om man väldigt uppenbart katastrofläge, men... Å andra sidan ska man aldrig säga att det är kört för tidigt egentligen. Jag har sett värre vändningar än det här. Nu kommer Cinder igen. Level 5 nu, okej. Okay. Hon snart sin ult, hurray! Nej, jag tänker inte ge mig på båda de två samtidigt. Själv, ensam. Det vore inte så bra, även om Syndra level 6 nu. Hon kan göra väldigt mycket skada med sin hot. No, sorry, I can't leave. Oh, good! Well, whatever. Känns som att Lux har övergett den lilla supportrollen lite grann, men who cares. När matchen går som den går så känns det inte så viktigt att hon ger mig alla kills. Infinity Edge! Ska jag köpa snart? Tredje draken. Delicious.
Nature's mold. Get that ninja. Get him. Jag vet inte var Teemo och Syndra är där. Och så. Sneaky, sneaky. Nope. Hon åldrade mig, men det spelar ingen roll. Men jag såg ändå ungefär hälften av min hälsa försvann. Så om en syndrom är stark, så är hon läskig. Den här syndromen är inte stark. Och så är det inte så läskig. Man ska inte ta för givet att man kan ha ihjäl henne för det. I'm a rat, but I'm also a raccoon. I'm very confused about my identity. Rooms everywhere, aren't there? Yeah, this is kind of one-sided. Your team has destroyed an inhibitor. Talking about Garen McLean, kill steal. Really? Nah, he's just kidding. Killsteal är ett sånt idiotiskt begrepp som mest sprids av fjortisar och andra oknytt på i spelet här. Som att bara för man gör mest skada på någon att en kill liksom tillhör en spelare. Eller visst, man får ju mer guld för en kill än man får för en assist, men båda får ju guld och det viktigaste är att ha ihjäl karaktären. Riktigt illa är de man är rädd för att killstealer låter den andra liksom komma undan. Sen finns det förstås väldigt uppenbara fall, men i de flesta fall så är det inte så. Taking the inhibitor. Garen kom under med 40 HP. Är det något Garen är bra på sig i alla fall, så är det att överleva. Han är tank definierad i princip. Hey Syndra. You're not gonna stop me from taking that. Ow. Uh-oh. Zed might. Oh god. Oh, I'm stealth. You can't see me. Infinity Edge. Infinity Edge är det främsta, ja, det är en av de främsta föremålen för en AD carry. Jag har skitmycket skada och fokuserar väldigt mycket på criticals. Det är en item som nästan alla AD carries skaffar. Nej, jag fattar inte att de inte har gett upp än. Det går som det går. Vi är 40-40-13 nu.
kan tro trolls på laget som röstar nej i omröstningen. Warwick. Oh, nu gav de upp. Okej. Okay. Oh, det blev en kort match, ganska ensidig, men så kanske lite grann hur det funkar att spela en AD carry. Så, tills nästa gång.